Vi på Specialbetong Stockholm har ett världsunikt patent på en lättbetong som heter Synad HLWC. Det är ett välbeprövat lättbetongmaterial där vi istället för plastskum tillför luft i blandningsprocessen. Denna process bildar luftporer i betongen, vilket öppnar upp för nya och smarta konstruktionslösningar. Ett exempel är vid hamn- och kajrenoveringar. Vattnets påverkan gör att det uppstår sprickor och hålrum i konstruktionen, vilket innebär att om det inte åtgärdas så rasar den. Traditionellt har man då varit tvungen att riva och bygga om hela konstruktionen, vilket ofta blir extremt kostsamt och tidskrävande. Med vår patenterade lättbetong kan vi utifrån situationen skräddarsy och bestämma densiteten, vilket gör att den har unika egenskaper vid hamn- och kajrenoveringar. Med låg viskositet och hög inträngningsförmåga kan vi injektera vår synad i konstruktionen, vilket ger bra fyllningsgrad och förstärker den befintliga konstruktionen. Tack vare sina hydrofobiska egenskaper trycker synaden ut vattnet och ersätter tomrummen som sedan härdar på plats. Dessutom slipper man framtida frostsprängningar. Detta är inte bara en miljövänligare lösning. Det ger också stor tillgänglighet och effektivitet då kajen kan fortsätta vara i full drift. Specialbetong Stockholm. Innovation på stabil grund.